Hej, Mikael Tarm här. Jag tänkte jag skulle prata lite grann om mitt hundförarvapen, alltså min Sauer 101, och varför jag anser att det här är ett genuint bra vapen för att ha som hundförare, även för andra jaktformer också naturligtvis. Men just idag så är det utifrån att jag går som hundförare i Skåne på vildsvin, eftersök och så vidare, eller som förra veckan när jag var uppe och gick i Norrland med min jämthund, så är det ungefär samma krav jag ställer. Jag vill ha ett kort och kompakt och robust vapen. Det är liksom det som är. Det ska fungera i alla väderlekar. Det ska kunna tåla smällar. Och det ska vara lätt och förigt att ha med sig. Va? Och utifrån det så har jag kaliber 8.57 som och skjuter med. Och varför det då? Jo, det tycker jag rent ballistiskt och prestandamässigt tilltalar mig 8.57 väldigt mycket. Och sen är det att den passar i korta piper. Vilket inte alla kalibrar gör. Och eftersom jag då vill ha ett kort kompakt vapen så har jag ju kortat ner ytterligare lite grann på den här pipan då. Ner till 45 cm, vilket är kortast lagliga i Sverige då. Förr i tiden när jag inte hade ljuddämpare, dels för att man inte fick och, ja, och så vidare, så blir vapnet ännu kortare. Det är ju en trade-off att ha en ljuddämpare. Det har väldigt stora fördelar, men det har ett par nackdelar. Det är att du gör längre. Vapnet längre, mer otympligt och ibland obalanserat. Va? Men genom att jag har kortat pipan så mycket jag kan så har jag ju rättat till så mycket som möjligt av det. Och då får jag en väldigt bra balans på det här vapnet. Trots att jag har en ljuddämpare på. Nu ser jag var balansen ligger precis framför varbyggen. Och det är viktigt. För det här är ju ett vapen jag ska kunna skjuta snabbt och instinktivt med på korta håll. Nästan som jag skjuter med en hagelbössa. Va? Och nästa gång så är det kanske ett lite längre håll. Men så det är från riktig närstrid till hyfsat långa håll ska det här vapnet kunna fungera. Om vi tittar lite närmare på ljuddämparen så är det en Stalon-dämpare. Och där sitter ett reservkorn, eller vad vi ska kalla det för, ett lite fiberoptiskt korn här. Som gör att om jag går in på ett eftersök på natten med pannlampa så tar jag gärna av de optiska riktmedlen för att inte ska få något blänk och så vidare. Och skjuter över de öppna riktmedlen. Jag sitter ett litet fäste här för min eftersökslampa. Och sen är det här en kon här. Och den är ju för att när man har vapnet i en vapenryggsäck ska man kunna dra upp den utan att det fastnar då. Nu har vi ju inte det i södra Sverige så vanligt. Det är ju mest i Norrland man använder det när man ska gå långt och kanske inte brukar vapnet så frekvent som vi gör i de södra delarna av Sverige. Men oavsett vilket funkar det bra här nere också för det styr väck grenar och så vidare när man kryper in i tätningarna. Så det är tre små bra tillbehör som man kan sätta på sin ljuddämpare. Då, va? Tittar vi på stocken så heter den här modellen Sauer 101 Scandic och det är egentligen att det är en laminatstock på den. Det finns flera olika andra kolvalternativ. Men jag vill ha en laminatstock för det är robust. Och ja, jag står ju på huvudet ibland när man tar sig fram i terrängen och då vill jag ju att när jag rest på mig så ska jag inte upptäcka att pistolgreppet är knäckt eller att ja och så vidare, utan det är den mest robusta kolven jag kan hitta i alla fall, va. Sen är det en del små fina finesser som är rätt så betydelsefulla för mig. Det är att M-bygeln sitter där, den sitter inte här. Och vad är fördelen med det? Jo, jag håller ganska långt fram och vill inte ha någonting som stör mitt grepp helt enkelt. Det är två rembygelfästen där bak, ett där det alltid brukar sitta ett plus att där sitter ett här mitt på kolven. Vad ska då det vara bra för? Jo, det är så att vill man bära vapnet på detta viset över ryggen så får man det väldigt kroppsnära som ni ser, va? Så det är en fördel. Det finns ett annat sätt att bära det på och det är helt enkelt genom att hänga det kring halsen på detta viset, bära det så här, båda händerna fria och ändå har man snabbt upp till skott. Va? Så det är anledningen till det renbyggelfästet om någon undrar över det. Tittar vi då på själva mekanismen så har ju bra slutstycksgång, det har alltid varit ett signum för Sauer och ledant med denna vapnet. Och det har ju delvis att göra med att det här är en bra, alltså fina toleranser, en stålåda, hög kvalitet.
slutstycke av fat bolt typ. Det innebär helt enkelt att slutstyckskroppen och slutstyckshuvudet har samma diameter. Jag kan ladda och göra patroner utan att osäkra vapnet med hjälp av den tangenten där. Jag har 5 skott i mitt magasin, Magnum är 4 då, plus 1 i loppet, 6 skott. Väldigt viktigt att man har alla grejerna med sig när man kommer fram till en skottsituation. Man vill inte upptäcka att magasinet ligger någonstans längs vägen och trillat ut. Alltså. Och nu har jag använt den här vapnet i 2 år och jag har ännu inte på något vis lyckats tappa ett magasin. Vilket är en stor fördel naturligtvis ju, med en bra låsning där. Sen är det ju så med säkringen, är ju otroligt viktigt på en hund. Det är viktigt på alla vapen, men det är speciellt viktigt på en hundförarvapen. Av den enkla anledningen att vi går ibland med skott i loppet. Och gör vi det när vi flyttar så finns det alltid ett säkerhetsrisk. Så säker säkring är väldigt viktig. Är det inte någon uppspänningssäkring på SAO 101, utan det är en vanlig traditionell säkring, men den låser slagstiftet. Vilket innebär att om man tappar vapen och så vidare så kan han inte gå åt våra skott. Det är inte alla vapen det är på det viset nämligen. Det andra det är att det är väldigt svårt att oavsiktligt osäkra vapnet. Alltså att man stryker mot en gren eller någonting och att säkringen far upp. För där sitter en liten spärr här som jag måste trycka in för att föra upp säkringen. Så det skulle jag säga att det är hårt nära omöjligt att osäkra av misstag så att säga. Här är en liten tangent här som visar att låset är uppspänt, vilket ju kan vara bra. Ett bra tryck är också jätteviktigt. Även om det är hundförar, skottchanser, så säga, korta håll, snabba lägen, så spelar inte det någon roll. Man ska ha ett distinkt tryck utan släp. Det här trycket ligger på 950 gram ungefär. Vilket ju många uppfattar som ganska lätt, men jag gör inte det faktiskt. Jag vill ha tryck runt 1 kilo oavsett vad jag jagar för någonting. Det viktiga är att de som sagt är riktigt bra och inte är något släp på dem som gör dåliga avfyringar. Optiken. Jag har ju genom åren skjutit mycket med öppna riktmedel och det fortsätter jag göra mig ibland. Men nu har jag satt på ett Tridicom MRO för öppningssikte. Och det jag tycker det skiljer ut sig lite grann från många andra öppningssikte är att det är ett stort objektiv. Jag har det, alltså ett stort synfält för att vara ett rödpunktssikte. Och det här är en fördel för mig eftersom jag har ett dominant vänsteröga. Och jag är högerskytt och det är ingen bra kombination. För rödpunktssikten bygger väldigt mycket på att skjuta med båda ögonen öppna. Och det kan jag inte göra. För då, ja, mitt vänsteröga tar över och jag ser den röda punkten hamnar inte på rätt ställe om vi säger så. Det här är väldigt lätt att kolla på sig själv. Det är bara att peka på någonting, peka på mitt ansikte nu, sen håller upp fingret och sen blundar de ena ögat, ligger fingret kvar där så är det det dominanta ögat. Gör det inte det så är det det icke-dominanta ögat. Va? Så därför är det viktigt för mig att ha ett stort synfält. Sen kom det här lite högt upp, det här fästet tyckte jag först såg lite avigt ut, men den stora fördelen med det är ju att jag slipper att ha ju så mycket ljuddämpare i bild helt enkelt. Va? Kan säga några ord till om stocken då. Det jag gillar med den det är att jag sitter i en kolkamshöjare för en gångs skull. Vilket jag måste ta på alla mina vapen. Men den är så pass hög och dessutom har den lite negativ vinkel. Det vill säga, förr i tiden slutade ju kolkammaren på det hållet. Om man kom på att det är bättre att göra den på det hållet. För bättre kylupptag, bättre anläggning. Sen har jag ett sikte till som jag brukar ha liggande i hundförarvästen, min Tridicon NT4 då, om det blir lite längre håll eller om det är så att jag kanske går någon så åt och sen ska jag stå på pass, då slänger jag på den istället för jag trivs bättre med lågförstorande kikarsikte än vad jag gör med om jag ska stå på pass och kunna vrida upp om det behövs. Okej, det var lite grann om hundförarvapen och vilka krav jag ställer på dem helt enkelt. Tack för den gången.